Lektion 1. Resetips för Europa. Jag finner din försäkran tröstande eftersom jag planerar att resa till Europa nästa år. Några rekommendationer. Visst. Europa är rikt på kultur och historia. Du kommer att ha en uppsjö av alternativ att välja mellan. Jag är särskilt intresserad av att uppleva lokala traditioner och maträtter. Du måste njuta av den lokala gatumaten. Den ger ofta en autentisk smak av varje kultur. Gatumat, säger du. Jag ska se till att leta upp de bästa lokala försäljarna. Dessutom kan det vara en härlig upplevelse att fördjupa sig i de lokala festivalerna. Festivaler. Det låter spännande. Vilka skulle du föreslå att jag letar efter? Varje land har sina unika fester, men missa inte Oktoberfest i Tyskland om du kan. Oktoberfest. Det skulle verkligen bli en upplevelse att minnas. Lektion 2. Matetikett. Du skulle inte säga hej du. När du tilltalar någon, snarare finns det bordsskick att tänka på. Helt sant. God etikett kan förbättra matupplevelsen avsevärt. Vilka specifika manér anser du vara viktiga att utöva under måltiderna? Först och främst bör man alltid tugga med munnen stängd. Det är ett tecken på respekt. Det är en grundläggande regel. Hur är det med användningen av redskap? Användningen av redskap beror på köket, men generellt sett bör man hantera dem med respekt. Elegant hantering, ja. Jag har observerat att många förbiser dessa detaljer. Ja, verkligen. Enkla gester som att säga snälla och tack kan göra en enorm skillnad. Det är ofta de små sakerna som lämnar ett bestående intryck. Lektion 3. Den lysande staden. En lysande stad är kanske en metafor för hopp och möjligheter, ungefär som presidentposterna från Vita husets portik. Det är en djupgående jämförelse. Vita huset symboliserar ledarskap och demokratins ideal. Precis. Den står som en ledstjärna av hopp för många, ungefär som en lysande stad på en kulle. Sådana bilder framkallar en känsla av ambition och strävan efter storhet. Det gör det. Visionen om en lysande stad kan inspirera individer att sträva efter excellens i sina egna liv. Det är fascinerande hur arkitektur kan förkroppsliga sådana starka ideal och känslor. Ja, verkligen. Byggnader berättar ofta historier om den tid då de uppfördes. Och de kan också återspegla strävandena hos dem som bor i dem. Jag tycker det är uppmuntrande att tänka att varje generation kan bidra till arvet på sådana platser. Lektion 4. Världens element. Jag måste erkänna att världens olika element ibland hotar att överväldiga mig. Det är verkligen anmärkningsvärt hur allt verkar vara sammankopplat, men samtidigt kaotiskt. Precis. Det är som om vi alla är en del av ett stort experiment, och resultatet är osäkert. Osäkerhet har ju ett sätt att hålla livet intressant, eller hur? Det gör det absolut, även om jag föredrar lite förutsägbarhet då och då. Du är inte ensam om den känslan, för mycket kaos kan leda till stress.
Stress är kreativitetens fiende, som man brukar säga. Och ändå frodas kreativitet ofta i kaotiska miljöer. Visst, kanske behöver vi båda elementen för att verkligen blomstra. Lektion 5. Förfrågan om rumsnummer. Jag ber om ursäkt för besväret, men jag måste kontrollera våra register. Kan du ange ditt rumsnummer? Tack. Det är förstås rum 402. Jag hoppas att det förenklar processen för dig. Tack för den informationen. Det kommer verkligen att hjälpa mig att snabbt hitta dina uppgifter. Jag uppskattar din effektivitet. Det är alltid uppfriskande att möta någon som värdesätter tid. Jag håller med. Tid är en värdefull resurs som vi inte bör slösa bort. På tal om tiden, har du någonsin märkt hur den flyger iväg när du har roligt? Absolut. Det känns ofta som att tiden står still när man är engagerad i roliga aktiviteter. Kanske borde vi planera in roligare aktiviteter för att utnyttja vår tid bättre. Det låter som en fantastisk idé. Jag är alltid öppen för nya äventyr. Lektion 6. Souvenirshopping. Jag hoppas att jag kan hitta något kul till mina vänner där hemma. Det är alltid en härlig utmaning. Att välja den perfekta souveniren kan vara ganska roligt. Ja, jag vill ha något som verkligen representerar den här platsen och dess kultur. Det är underbart att dela en del av sin resa med nära och kära. Vilken typ av föremål tror du skulle passa? Kanske något handgjort, eftersom det bär på en unik historia bakom sig. Det är en fantastisk idé. Handgjorda föremål speglar ofta hjärtat i en gemenskap. Precis, och de stöder dessutom lokala hantverkare, vilket är en bonus. Jag skulle må bra av att bidra till den lokala ekonomin när jag handlar. Lektion 7. Framtida diskussioner. Det är definitivt värt att utforska alla nämnda fantastiska platser. Låt oss diskutera det vidare imorgon. Jag håller med. Det finns så många spännande möjligheter att överväga. Jag tror att planering i förväg gör att vi kan maximera våra upplevelser. Absolut. Och det kommer att hjälpa oss att samordna våra scheman effektivt. Kanske vi kan göra en lista över platser vi vill besöka. Det är en utmärkt idé. En lista kommer att se till att vi inte missar något. Jag ska ta med min anteckningsbok. Jag märker att det hjälper mig att komma ihåg att skriva ner saker. Jag tar med mina favoritpennor. En färgglad lista är alltid mer tilltalande. Hur ska vi prioritera våra destinationer? Lektion 8. Hängivenhet till livet. Livet i denna värld är verkligen anmärkningsvärt. Låt oss ägna oss åt det. Det finns sannoliken så mycket att uppskatta och vårda i våra liv. Jag Det är viktigt att reflekterar ta en ofta stund över för att den stanna upp skönhet och som erkänna omger den oss. skönheten. Ska vi ta en stund och be en bön för vårt land och för våra nära och kära? Det låter som en meningsfull gest. Det kan verkligen inte skada. I tider av osäkerhet kan hopp och positivitet lyfta våra humör. Absolut. Och att dela de känslorna kan stärka våra band. Det är en påminnelse om att vi alla är i detta tillsammans.
och navigerar genom livets utmaningar. Lektion 9. Livsmedelsbeteckning. Jag har avsatt specifika områden för olika typer av mat vid evenemanget. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Det bidrar till att skapa en mer organiserad upplevelse. Jag tror att när mat kategoriseras ökar det njutningen av måltiden. Absolut. Och det förhindrar kaoset med att blanda smaker som inte kompletterar varandra. Precis. Det gör det också möjligt för gästerna att enkelt hitta det de föredrar. Har du övervägt att märka varje avsnitt för tydlighetens skull? Det är ett lysande förslag. Tydliga etiketter kommer säkerligen att hjälpa alla. Jag kan hjälpa till med märkningen om du vill. Det skulle jag uppskatta mycket. Lagarbete ger alltid bättre resultat. Lektion 10. Kulinariska äventyr. Kärlek, med sina rika smaker, har alltid inspirerat mina kulinariska äventyr. Det är en härlig känsla. Mat har ett sätt att koppla samman oss med våra känslor. Jag har alltid velat prova moussaka. Det verkar vara en rätt full av historia. Du har rätt. Moussaka är en klassiker och den varierar från region till region. Jag tror att det kommer att vara en kulinarisk resa i sig att prova olika varianter. Absolut. Varje tugga berättar en historia om sitt ursprung. Jag ska sätta som mål att förbereda moussaka till min nästa sammankomst. Det är en utmärkt idé. Dina vänner kommer säkert att uppskatta mödan. Jag hoppas att de får lika mycket glädje av upplevelsen som jag förväntar mig. Lektion 11. Datumsammanfattning. Joy. Hej, hur var din dejt igår kväll? Det var fantastiskt. Vi gick till en trevlig liten restaurang som jag hade hört talas om. Det låter härligt. Vad gjorde det så speciellt? Atmosfären var härlig och maten var helt utsökt. Jag kan bara föreställa mig upplevelsen. God mat förhöjer alltid en dejt. Ja, verkligen. Vi delade historier och skrattade, vilket gjorde det ännu roligare. Det låter som det perfekta receptet för en minnesvärd kväll. Det var det verkligen. Jag kände en genuin koppling, vilket alltid är uppfriskande. Det är underbart att höra att du hade en så positiv upplevelse. Lektion 12. Tävlingsanda. Konkurrenten var dock ganska formidabel. Hanlon var också känd för sin dragningskraft på åskådarna. Det är fascinerande hur karisma kan höja en persons närvaro i tävlingar. Det verkar faktiskt som att både skicklighet och charm spelar avgörande roller för att vinna över en publik. Jag tror att det kan vara lika viktigt att interagera med publiken som själva tävlingen. Absolut. Det skapar en koppling som kan förbättra helhetsupplevelsen. Jag tror det är därför vissa idrottare blir legender. De vinner både hjärtan och titlar. Precis. Kombinationen av talang och personlighet är kraftfull. Har du någonsin funderat på hur du skulle engagera en publik? Jag tror att jag skulle dela med mig av berättelser och humor för att göra upplevelsen njutbar. Lektion 13.
vårdade minnen. De är allt vi ibland har för att knyta an till svunna tider. Jag minns de goda tiderna. Nostalgi har en förmåga att värma våra hjärtan, eller hur? Det gör det verkligen. Att reflektera över kära minnen kan vara otroligt trösterikt. Jag minns ofta mina barndomsäventyr. De oskyldiga tiderna var fyllda av glädje och enkelhet. Ja, och de påminner oss ofta om vad som verkligen betyder något i livet. Det är viktigt att hålla fast vid de ögonblicken, eftersom de formar vilka vi är. Jag håller med. De fungerar som påminnelser om vår tillväxt och motståndskraft. Vill du dela med dig av ett av dina bästa minnen? Lektion 14. Naturens gåvor. Jag har alltid uppskattat hur naturen ger oss vackra växter som inte bara är prisvärda utan också lätt att sköta. Absolut. Jag tycker att det verkligen kan förbättra atmosfären i ett utrymme att ha växter runt omkring. Har du några favoritbutiker för att köpa sådana växter? Ja, jag besöker ofta en lokal plantskola som specialiserar sig på en mängd olika krukväxter. Det låter härligt. Jag tycker om att besöka sådana ställen och upptäcka nya tillskott till mitt hem. Det är som att ge sig ut på ett mini-äventyr varje gång. Man vet aldrig vad man kan hitta. Precis. Har du någonsin funderat på att starta en liten inomhusträdgård? Jag har funderat på det, och jag tror att det skulle vara ett fantastiskt projekt att genomföra. Kanske vi skulle besöka förskolan tillsammans och samla lite idéer. Lektion 15. Reseplanering. Det är dags att börja planera för den här resan. Först måste vi bestämma datum. Ja, det är avgörande. Jag föreslår att vi överväger våra scheman för att hitta den tidpunkt som passar oss bäst. Bra poäng. Det vore klokt att undvika eventuella konflikter som kan uppstå. Kan vi titta på kalendern tillsammans och se vad som fungerar bäst för oss båda? Jag tror att det skulle vara väldigt hjälpsamt. Jag föredrar att ha allt organiserat i förväg. Jag med. Planering i förväg kan eliminera stress i sista minuten och säkerställa en smidigare upplevelse. Har du några specifika datum i åtanke som du vill föreslå? Jag tänkte på första veckan i nästa månad. Det skulle kunna vara en härlig tid att resa. Det låter lovande. Låt oss lägga till det på vår lista och se hur det stämmer överens med våra andra åtaganden. Lektion 16. Packa klokt. När vi förbereder oss inför resan är det klokt att packa lätt för att undvika extra bagageavgifter. Helt sant. Att bära för mycket bagage kan vara ganska obekvämt. Dessutom kan resor under lågsäsong spara oss både tid och pengar. Det är en utmärkt strategi. Färre folkmassor innebär en trevligare upplevelse. Precis. Vi kan utforska utan att känna oss stressade eller överväldigade. Jag uppskattar din praktiska inställning till resor. Det gör planeringen mycket roligare. Tack. Jag tror att noggrant förberedda äventyr kan förbättras avsevärt. Jag håller helt med.
Ska vi skapa en checklista för vår packning? Ja, det kommer att bidra till att vi inte glömmer något viktigt. Lektion 17. Justera planer. Jag följer vanligtvis ett program jag hittade på nätet, men jag gör justeringar baserat på mina personliga preferenser. Det är ett smart tillvägagångssätt. Anpassade planer kan leda till en mer tillfredsställande upplevelse. Precis. Det låter mig införliva det som fungerar bäst för mig samtidigt som jag drar nytta av en strukturerad plan. Har du hittat några specifika program som du gillar särskilt mycket? Ja, jag har upptäckt några som fokuserar på balans och flexibilitet, vilket jag tycker är väldigt tilltalande. Det låter fantastiskt. Att skräddarsy ett program som passar din livsstil kan göra hela skillnaden. Jag håller med. Det är viktigt att skapa en plan som är hållbar och trevlig. Skulle du vara villig att dela med dig av ditt favoritprogram till mig? Absolut. Jag skulle gärna dela med mig av tips och tricks som har fungerat för mig. Lektion 18. Historiska utmaningar. För att ta sig igenom indianstammar, badlands och andra problem hade en pälshandlare vid namn Jesse Chisholm ett rejält äventyr. Sannerligen. Hans resa måste ha varit fylld av utmaningar och fascinerande möten. Jag kan bara föreställa mig de berättelser han måste ha samlat på sig under sina resor. De erfarenheterna skulle ha gett ovärderliga insikter i de kulturer han mötte. Ja, att navigera genom olika territorier skulle kräva inte bara mod utan också stor diplomati. Det är anmärkningsvärt hur historiska personer får mat de vägar vi färdas idag. Absolut. Att lära sig om deras resor kan inspirera oss i våra egna äventyr. Jag skulle gärna vilja läsa mer om Jesse Chisholm och hans erfarenheter. Låt oss hitta en bok eller dokumentär som handlar om hans liv. Jag tror att det skulle vara ganska upplysande. Lektion 19. Framgångsrik kommunikation. Som tur var stötte jag inte på några kommunikationsproblem under mina resor. Det är fantastiskt. Tydlig kommunikation kan avgöra en resas framgång eller misslyckande. Ja, verkligen. Hur hittade du det lokala köket när du var där? Jag blev positivt överraskad. Smakerna var livfulla och verkligen representativa för kulturen. Det låter utsökt. Har du provat några unika rätter som du tycker är speciella? Ja, det fanns en lokal specialitet som jag aldrig hade stött på förut, och den var helt utsökt. Jag älskar att upptäcka nya smaker när jag reser. Det vidgar mina kulinariska vyer. Precis. Mat är ett underbart sätt att få kontakt med en plats och dess människor. Kanske kan vi planera ett kulinariskt äventyr på vår nästa resa. Lektion 20. Bokning av boende. Det är logiskt. Borde jag boka alla mina boenden i förväg? Ja, jag skulle rekommendera det för sinnesroens skull. Det garanterar att du har ett ställe att bo på när du anländer. Jag håller med. Det kan vara ganska stressigt att leta efter boende i sista minuten. Dessutom ger förbokning ofta fler alternativ och bättre priser. Det är en giltig poäng. Jag skulle föredra att säkra mitt boende innan resan börjar.
Precis. Det låter dig fokusera på att njuta av din resa utan onödiga bekymmer. Vad tycker du om att leta efter unika boenden, som att bo på ett lokalt pensionat? Det låter som en fantastisk idé. Det skulle ge en mer autentisk upplevelse. Jag är entusiastisk över möjligheterna. Låt oss börja undersöka tillsammans. Lektion 21. Organiskt liv. Ja, jag har funnit det viktigt att använda ekologiska produkter i min vardag. Det är ett utmärkt val. Ekologiska produkter bidrar ofta till bättre hälsa och välbefinnande. Jag håller med. De är fria från skadliga kemikalier och bekämpningsmedel, vilket är viktigt för mig. Dessutom bidrar stöd till ekologiskt jordbruk till att främja hållbara metoder. Precis. Jag tror att våra val kan ha en positiv inverkan på miljön. Har du märkt några betydande förändringar sedan du gjorde bytet? Ja, jag känner mig piggare och friskare överlag. Det är fantastiskt. Jag skulle gärna vilja införliva fler ekologiska produkter i mitt liv också. Jag kan dela med mig av några tips om var man kan hitta bra ekologiska produkter om du är intresserad. Lektion 22. Jeanshopping. Ja, du kan prova Denim Paradise. De har en mängd olika alternativ med hög midja. Det låter perfekt. Jag har letat efter snygga jeans med hög midja. De erbjuder ett stort utbud och kvaliteten är också utmärkt. Det uppskattar jag. Att hitta kvalitetskläder är alltid en prioritet för mig. Du kommer förmodligen hitta något som passar din stil och sitter perfekt. Jag kan inte vänta med att kolla in det. Har de olika tvättar tillgängliga? Ja, det gör det. Du kommer att ha många alternativ att välja mellan. Det var underbart att höra. Jag ser fram emot min shoppingtur. Jag är exalterad för dig. Du kommer garanterat att hitta något fantastiskt. Lektion 23. Morgonrutiner. Jag var likadan förut. Morgnarna var en ständig kamp för mig. Verkligen. Vad har förändrats för dig? Jag började ställa mitt alarm 15 minuter tidigare, och det gjorde en enorm skillnad. Det är en lysande idé. Den ger mig precis tillräckligt med tid att samla mina tankar. Precis. De där få extra minuterna kan hjälpa dig att starta dagen på en positiv ton. Jag kanske bara provar det. Hur använder du de där extra 15 minuterna? Jag brukar tillbringa dem med att smutta på kaffe medan jag njuter av en lugn stund. Det låter härligt. En lugn start kan sätta tonen för hela dagen. Det gör det verkligen. Dessutom slipper jag morgonrusningen. Lektion 24. Kontroll före drift. Jag måste snart åka till kliniken för att kontrollera mitt blodtryck. Det låter viktigt. De kommer att se till att du är redo för din operation. Ja, jag vill se till att allt är i ordning innan ingreppet. Det är alltid bättre att vara väl förberedd, särskilt för något så betydelsefullt som en operation. Absolut.
Jag har försökt att hålla mig lugn och fokuserad. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att vara positiv kan verkligen hjälpa till att lindra all ångest. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Har du någonsin varit med om något liknande? Ja, jag genomgick en mindre operation för några år sedan. Kontrollerna före operationen var ganska noggranna. Jag kan tänka mig det. Jag känner mig mer lugnad när jag vet att de vidtar sådana försiktighetsåtgärder. Lektion 25. Undervisning i belöningar. Jag har inte många elever, inte lika många som jag hade förut. Det kan vara utmanande, men det låter som att du ändå tycker att det är väldigt givande. Ja, verkligen. De få elever jag har nu är engagerade och ivriga att lära sig. Det är fantastiskt. Kvalitet är ofta viktigare än kvantitet. Precis. Jag tycker om att bygga meningsfulla kontakter med dem. De kontakterna kan göra en betydande skillnad i lärupplevelsen. Jag strävar efter att göra varje lektion engagerande, även om min klass är liten. Det är ett berömvärt tillvägagångssätt. Hur gör du för att hålla dina lektioner intressanta? Jag använder mig av olika aktiviteter och diskussioner för att hålla dem engagerade och entusiastiska. Lektion 26. Shoppingbeslut. Jag är inte säker på vad jag ska handla mina nya kläder. Jag förstår. Jag har inte varit i någon butik än heller. Kanske kan vi utforska några alternativ tillsammans. Det låter som en plan. Det är alltid roligare att handla med någon. Absolut. Dessutom kan vi ge varandra råd om vad som ser bäst ut. Jag älskar den idén. Har du några specifika stilar i åtanke? Jag letar efter något avslappnat men ändå snyggt för vardagsbruk. Perfekt. Jag tror att vi kommer att hitta många bra alternativ. Låt oss göra en dag av det och se vad vi kan hitta på. Lektion 27. Jobbsökningar. På senare tid har jag letat efter ett nytt jobb. Vad spännande. Jag hoppas att du hittar något som passar dig bra. Tack. Hur är det med dig? Letar du också efter nya möjligheter? Ja, jag funderar också på en förändring. Det verkar vara rätt tidpunkt för oss båda. Det gör det verkligen. Vilken typ av jobb hoppas du hitta? Jag letar efter något som passar mina färdigheter och mina passioner. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att njuta av det man gör. Absolut. Jag tror att passion kan leda till stor framgång. Låt oss hålla varandra motiverade under hela vårt jobbsökande. Lektion 28. Harriets resa. Detta gav ett skydd åt nyanlända och Harriet gjorde ungefär 11 resor från Kanada. Det är anmärkningsvärt. Det måste ha varit en riktig resa för henne. Ja, hon spelade en betydande roll i att hjälpa många människor att hitta trygghet. Det är inspirerande att se sådana handlingar av mod och vänlighet genom historien. Precis. Människor som hon gjorde verkligen skillnad i andras liv.
Jag undrar vilka utmaningar hon stötte på under sina resor. Jag kan bara föreställa mig svårigheterna, men hennes beslutsamhet måste ha varit orubblig. Ja, sannoliken. Berättelser som hennes påminner oss om kraften i medkänsla och motståndskraft. Det är viktigt att minnas och hedra dem som har banat väg för andra. Lektion 29. Äppelköp. Jag tar 4 röda äpplen, tack. Visst. Varsågod. Det blir $2. Tack. Dessa ser läckra och fräscha ut. Det är de verkligen. Jag njuter alltid av ett gott äpple. Har du någon favoritsort av äpple? Jag föredrar Fuji-äpplen. De är söta och krispiga. Bra val. Jag gillar Granny Smith för deras sirlighet. De är också jättebra att baka med. Ja, verkligen. En mångsidig frukt som kan avnjutas på många sätt. Lektion 30. Professionell utveckling. Absolut. Jag kommer också att fråga om möjligheter till professionell utveckling under intervjun. Det är ett smart drag. Det visar att du är engagerad i tillväxt. Ja, jag tror på att ständigt förbättra mina färdigheter och kunskaper. Arbetsgivare uppskattar kandidater som är proaktiva i sin utveckling. Precis. Det visar på stark arbetsmoral och engagemang. Har du funderat på några specifika områden du vill utveckla vidare? Jag är särskilt intresserad av att utveckla mina ledarskapsförmågor. Det är en värdefull tillgång i alla yrken. Jag önskar dig lycka till med dina frågor. Tack. Jag uppskattar ditt stöd och din uppmuntran.